allihop. Vad trevligt att vara här. Tack så mycket för inbjudan att komma hit också. Vad roligt att det är så många som är här också. Och vill höra berättelsen om hur Scania jobbar med redaktionell kommunikation. Jag ska börja med att väldigt kort presentera mig själv. Jag heter Staffan Ekengren. Jag började på Scania hösten 2013 för ungefär 2,5 år sedan som chef för det som heter Scania Newsdesk. Och dessförinnan så var jag på ICA-koncernen i 7 år som presschef. Har bakgrund som journalist också inom både tidningsbranschen och radio. Har även jobbat med redaktionell kommunikation på dåvarande Räddningsverket, det som numera heter MSB. Så det är kort min bakgrund. Jag tänkte också säga någonting väldigt kort om Scania, bara så att ni ungefär har sammanhanget. Scania är ju mest kända för att vi producerar lastbilar och även bussar. Men vi har också en liten men viktig del av vår verksamhet som är motorer, framförallt marinmotorer. Vi har också ett ben som består av tjänster, det vill säga verkstäder, serviceavtal, utbildningar, förarträningar, assistansservice och sådana saker. Och ett finansieringsben som det är leasing och försäkringar och sådana saker. Så det är det här som är Scanias affär. Vi vill vara leverantör av transportlösningar som helhet. Scania fyller 125 år i år. Brukar beskrivas som ett väldigt välskött företag. Senast Scania gick med förlust var 1934. Och det är trots att det här är en väldigt volatil bransch. En gång i tiden har vi tillverkat cyklar, vi har också tillverkat järnvägsvagnar. Det trodde ni inte, men så är det. Vi är 42 000 anställda ungefär, finns representerade i 100 länder i världen. Produktionsenheter och fabriker i 8 länder, däribland Sverige. Då Södertälje, Oskarshamn och Luleå är det vi producerar här. Men sen också Brasilien, Polen, Indien och några andra länder. Ungefär 1000 försäljningsställen, 1600 verkstäder runt om i världen. Och vi är representerade i de här 100 länderna utav våra marknadsbolag, brukar vi säga. Till exempel Scania Turkiet eller Scania Sverige, Scania UK och så vidare. Så det är vår försäljningsorganisation som är närmast kunderna. Så långt Scania. Och nu ska jag gå över till det som är Scania Newsdesk. Jag brukar beskriva Scania Newsdesk som Scanias eget mediehus. Och det vi har gjort på Scania, det är att vi har samlat all redaktionell kommunikation i våra globala corporate-kanaler i en och samma organisation, i en och samma arbetsprocess. Vi har också slagit ihop arbetet när det gäller tryckt och digitalt. Och internt och externt. Så vi gör ingen skillnad på det rent processmässigt. Utan vi gör allting samlat. Vi tillhör då koncernkommunikationsavdelningen på Scania. Som jag kommer tillbaka till alldeles strax. Men vi är en del av den. Totalt så består den av ungefär 25 personer och vi är 9 av dem. Det som är tanken med Scania Newsdesk det är att vi genom att informera, engagera och underhålla våra målgrupper ska dels skapa relation med målgruppen, stärka varumärket och på andra sätt just sprida och ta position i för oss viktiga frågor. Våra primära målgrupper är förare, det är kunder, det är till exempel åkerier och det är anställda. Och på den vägen så når vi även rätt många andra. Det har inte alltid varit så här. Vi har gjort en resa de sista åren där vi har blivit så här pass integrerade. Det här är en resa som aldrig tar slut, naturligtvis. Men det jag ska ge er en inblick i nu denna morgon, det är den resa vi har gjort hittills. Som har pågått i rätt många år nu. Men först så ska jag ge er en känsla av vad det är Scania Newsdesk gör. Oj, vad högt. Välkommen till Scania News. Go straight down to the customer's bottom line and it puts us as Scania. Welcome to this webcasted press conference from Scania.
keep the tweets and Instagrams going and spread the word. Now time to say goodbye from Scania and the workshop here in Copenhagen. Farvel fra Danmark. Det ni såg där var dels bilder från det som är vårt hjärta, vårt pulsrum, som jag strax förklarar hur det fungerar. Men också bilder ur några av de större produktionerna vi gör, exempelvis en stor förartävling som vi livesänder på webben. Vi gör också webbsända pressträffar, till exempel från lanseringar och mässor och liknande. Och sen så har vi naturligtvis väldigt mycket löpande produktion också. Men, och även bilder från den videostudio som vi har byggt själva och som vi har hos oss, där vi gör mycket produktioner. Så det kommer jag tillbaka till. Men Scania Newsdesk, rent konkret är det så att vi består av 9 personer under ledning av mig, och vi är då redaktörer, skribenter och projektledare. Vi jobbar också tillsammans med konsulter, ett par stycken konsultbyråer framförallt som vi har lång relation med, som hjälper oss med allt ifrån videoproduktioner till texter och layout. Så vi köper mycket tjänster också, men vi producerar också själva, och det har vi börjat göra allt mer, skulle jag säga, under de sista åren. Det här är ett team som sitter samlat i Södertälje på vårt huvudkontor. Och så jobbar vi, men vi jobbar globalt i våra globala kanaler. Vi har morgonmöten varje dag, 9:15 till 9:30, så samlas hela gänget. Och det vi gör där, det är att vi planerar våra idéer, vi planerar publiceringar, vi ser status i publiceringar, vi ser om någonting har kört fast, vi ser sådana saker. Det är en metodik som vi jobbar efter, som jag ska berätta lite mer om strax. Vi jobbar utpräglat redaktionellt. Vi har verkligen tagit det arbetssättet så långt vi har kunnat, skulle jag säga. Och i den bemärkelsen att vi har ett stort mandat att välja och välja bort. Därför att vi vet ju vad som funkar i kanalerna. Vi vet också vad det är Scania vill säga, vilket budskap vi vill skicka. Så vi verkligen väljer och väljer bort. Vi får väldigt många idéer och uppslag till stories. Det är faktiskt en stor skillnad jämfört med för några år sedan, innan vi började jobba så här pass integrerat. Vi får in väldigt mycket mer, men det ställer också högre krav på oss att välja och välja bort. Så att just det här mandatet är en viktig del av det vår kraft, skulle jag säga. Vi ansvarar för ett antal kanaler. Och det finns en poäng med att allt det här finns samlat på en och samma bild. Jag tänker inte gå in djupt i det här. Men i stort är det de här. Det är dels Scania.com som är Scanias corporate site. Numera också ett hjärta för nyheter och storytelling. Vi släppte en ny site för ungefär, det är nästan precis en månad sedan. Och den här sajten har vi då, bland annat med inspiration från Coca-Cola faktiskt, byggt ihop den traditionella corporate-sajten som brukar vara med väldigt statisk information. Så här nedladdningsbara bilder på ledning och IR-rapporter och sådär. Sånt som kommer var tredje månad. Det har vi nu vänt på och blandat upp rejält med storytelling, mycket bilder, mycket film. Så vi valde att slå ihop det här. För vi kom från ett läge där vi hade ett newsroom som började kännas lite så där yxigt och lite begränsande för hur vi ville presentera materialet, och från en väldigt statisk corporate site. Så nu har vi slagit ihop det där. Så vi ansvarar för innehållet på sajten. Det är ett av våra största, viktigaste kanaler. Vi har också ett material, det är ett internkommunikationsmaterial och ett kundtidningsmaterial.
Och det riktar sig till Scanias marknadsbolag. Och det innebär att vi producerar ett bruttomaterial. Ett redaktionellt bruttomaterial som marknaderna sedan kan välja att använda på det sätt som de själva vill. Därför att våra marknadsbolag gör ju också mycket kommunikation naturligtvis, men det måste också ske utifrån lokala förutsättningar. Men då kan de använda material från oss, lägga ihop det med det material de har själva. Så det här är ett stöd till dem som vi också ansvarar för att förse dem med. Det är style guides, det kan vara film, det kan vara redaktionella texter och sådana saker. Vi ansvarar för alla sociala mediekanaler på gruppnivå. Kort och gott. Idag har vi på Facebook, häromdagen så nådde vi 600 000 följare i Scania Groups Facebook. Så det är den enskilt största. Men vi jobbar på att också få upp användandet av de andra kanalerna. Intranätet ansvarar vi för nyhetsinnehållet på. De löpande nyhetsuppdateringarna. Sen är ju ett intranät så mycket mer än så. Mycket teknik och mycket tjänster och system som man kommer åt den vägen också. Men vi ansvarar för nyhetsflödet och storiesarna internt. Vi har också ett internt nyhetsbrev som heter Communication News som vänder sig till marknadsförare och kommunikatörer runt om i Scania-organisationen. Där jobbar vi väldigt, det är lite också under omgörning just nu, men där försöker vi hitta mycket stories som kan uppmuntra marknaderna att hänga med i den utveckling som sker bland deras kollegor, just inriktat på marknadsföring och kommunikation. Vi har också ett par stycken tryckta publikationer som just vi ansvarar och gör ut. Dels är det ett kundmagasin som vi gör på uppdrag av vårt Endins-segment som heter Scania Power. Och dels är det Scania Inside som är vår svenska personaltidning i Södertälje. Så det är tryckt och digitalt. Och det är sociala medier och det är andra typer av medier. Vi har en grundprocess när vi jobbar som ser ut ungefär så här. Hoppas att ni ser hyfsat, men jag kan förklara den. Vi utgår alltid från storyn, inte från kanalen, vilket vi gjorde förr. Men vi utgår från en redaktionell idé, något vi vill säga. Sen planerar vi det materialet, produktionssätter det, till exempel med en redaktör som får i uppdrag att skriva eller redaktöra ett videoinslag, exempelvis. Sen har vi en process där vi kvalitetssäkrar materialet och godkänner det. Det publiceras. Sen monitorerar vi, det vill säga vi följer upp hur det fungerar i våra, framförallt de sociala kanalerna. Vi har en dialog med våra följare och vi mäter. Och med hjälp av den här mätningen så kan vi naturligtvis dra slutsatser som vi sen för tillbaka in till idéläget nästa gång vi ska göra någonting. Man kan säga att vi har under längst tid jobbat med den första halvan, kan man säga, från idé till publicering. Den här andra delen med monitorering, mätning och att föra tillbaka resultaten. Där är det någonting som vi har mer börjat etablera sista året. Och nu jobbar med full kraft. Så det är ett område där vi har behövt lägga ännu mer energi, helt enkelt. Så det här är en modell, ta ett exempel hur det här kan funka. Säg att vi vill berätta att Scania får en stor order på 1000 lastbilar till Storbritannien. Hur gör vi då? Ja, då tar vi den idén. Vi pratar om den på ett morgonmöte. De här 15 minuterna, som vi hinner rätt mycket på dem. Vi tar den idén och så bestämmer vi så här att det är Peter som blir redaktör för den här storyn. Och då får han i uppdrag att skriva exempelvis en pressrelease, en intranätartikel, förbereda Facebook-poster. Han skulle också kunna redaktöra ett inslag i vår videostudio. Och sen publicerar vi det här så småningom när det är färdigt. Och då har vi online-redaktörer som publicerar i alla kanaler och följer upp alla kanaler. Så vi har inte den här uppdelningen att vi har en person som jobbar med sociala medier
och till exempel. Inte en som är intern informationsansvarig eller liknande. Så här har det inte alltid fungerat. Vi brukar säga att startpunkten för det här arbetssättet var 2008. Och vad var det som hände 2008? Jo, det var då som Scania började etablera sig i sociala medier. Framförallt Facebook. Och det här var långt innan jag hade kommit in på Scania. Men jag har fått beskrivet för mig hur det där kunde fungera då. För då var vi väldigt mycket mer traditionellt uppdelade. Det var någon som körde sociala medier där och så någon skrev en pressrelease där och en tredje skrev en internetartikel någon annanstans. Så samarbetar de inte riktigt. Och de som då skulle ha i uppgift att fylla sociala mediekanalerna med innehåll satt och bläddrade i våra egna kundtidningar för att se vad skulle vi kunna använda online. Och då hade vi blivit reaktiva i förhållande till oss själva. Och det började skava någonstans. Vi kunde ha diskussioner som att nej, men det här materialet kan vi inte använda online för det är exklusivt för kundtidningen. Kanalkramande tycker jag man kan kalla det för. Vi utgick från kanalen. Och vi kände att det här går inte. Och det var då som den här resan började. Frustrationen över det där blir naturligtvis också större ju fler kanaler som kommer till. Det är en sak om man bara har en intern tidning och en webbplats eventuellt. Men nu är det så många och det är en verklighet som väldigt många lever i. Att det blir svårare och svårare ju fler kanaler som kommer. En fråga som vi ställde oss då 2008 och påföljande åren, det var det här. Är det någon skillnad mellan extern och intern kommunikation? Och ska man se till hur det fungerar så är det så här att om vi, bland de här, om jag tar Facebook som exempel, så har vi ju de här 600 000 följarna. Naturligtvis är det en blandning av anställda på Scania och förare och andra som av olika skäl är intresserade av Scania. Säg då att vi publicerar en post på Facebook, en anställd kommenterar den, vi kanske svarar. Den här anställde delar vår Facebook-post med sina vänner för han eller hon tycker att det är så intressant. Är det då extern eller intern kommunikation? Eller om vi lägger upp ett filmmaterial på YouTube som både anställda och förare tycker är intressant att titta på. Är det extern eller intern kommunikation? Så att vi kom fram till att svaret nej, rent principiellt. I alla fall i någon slags termer av, det finns fortfarande olika målgrupper, ja. Men i någon slags organisatoriska termer så kände vi att det funkar inte för oss att jobba så. Och just den här gränsdragningen externt där och internt där, det är ju ingen i publiken som förstår den. Eller överhuvudtaget nästan kan förhålla sig till den. Utan det är någonting som vi kommunikatörer sedan mycket lång tid, även i hela världen skulle jag säga, har organiserat oss. Så vi ville göra upp med det där och ändra detta. Vi gjorde då så att vi... när vi skulle komma vidare i det här, hur skulle vi jobba? Så tog vi vår utgångspunkt i det faktum att Scania är ett processstyrt företag. Vi har ju sedan länge på Scania jobbat med Lean. Och Lean brukar ju oftast i alla fall beskrivas som en verksamhetsstrategi. Det är en ungefärlig beskrivning, men ändå en verksamhetsstrategi som tar fasta på effektiva flöden. Och som fokuserar väldigt mycket på slutkunden. Till exempel slutkundens väntetid eller kvalitet i leveransen. Motsatsen till Lean det är ju att var och en till exempel med sin kanal sitter och optimerar just sin personaltidning. Det är inte Lean. Men vi tog vår utgångspunkt i det som är Scanias sätt att se på Lean. Scania har jobbat med Lean sedan åtminstone 70-talet. Inspirerad av Toyota som var först ut med det här sättet att jobba. Det här är jag ska bara visa en mycket snabb beskrivning av ungefär hur Scania tänker om Lean. Men det är ett antal frågor och utgångspunkter som utgår väldigt mycket från medarbetarens perspektiv. Man pratar om standarder. Hur vet jag hur jag ska göra mitt jobb? Vad är det jag ska förhålla mig till vad gäller regelverk till exempel och förutsättningar? Vi pratar om takt.
Hur vet jag nuvarande status på det jobb som är? Vi pratar om smidiga flöden och balanserade flöden. Och där det första är, hur får jag en förutsägbar och stabil situation i arbetet? Det andra handlar om hur vi arbetar effektivt tillsammans i organisationen. Visuell planering är en viktig del av Lean. Därför att det hjälper en att få ett beslutsunderlag. Hur ser det faktiskt ut, det vi gör? Vad har jag att ta ställning till? Vad är status? Man ska inte göra misstaget att tro att visuell planering, bara man gör det så är man nästan hemma. För det är bara ett uttryck för det andra sättet att jobba. Men visuell planering är utspritt, väldigt väl spritt på Scania. Realtid pratar vi också om. Att man ska lösa problemet när det är litet. Och i produktion, då på line som vi säger, så innebär det att man kan, en medarbetare kan dra ett snöre. Rent fysiskt snöre och säga upp, upp, upp. Nu händer det grejer här. Det här har uppstått ett problem som gör, fortsätter vi så kommer det bara växa. Och så åtgärdar man det då. Och i produktion så är det där oerhört systematiserat. Det är fantastiskt att se faktiskt hur det där fungerar i någon av våra fabriker. Så vi utgick ifrån det här. Och även om vi inte har något snöre att dra i, något fysiskt snöre när någonting är på väg att bli tok, så är det ändå det. Vi har ett slags virtuellt snöre som vi kan dra i. Vi träffas ju varje dag och går igenom de publiceringar och det material som vi har på gång. Så det här är det som vi någonstans började jobba med och började tillämpa för vår redaktionella kommunikation. Så det låg nära till hands, helt enkelt. I vår vardag så har vi de här pulsrummen som ni såg, många whiteboards med tavlor. Vi har, där är någonting som vi också funderar på, hur vi ska digitalisera så småningom. Men vi har stora whiteboards med tavlor med hela processen nedtecknad från idé till de andra stegen jag nämnde med planering och uppföljning och publicering och så vidare. Så jobbar vi med tre olika färger i normalläget som signalerar till oss vad är det för status helt enkelt. Och det är ner på artikelnivå. Ner på enskilda publiceringar. Och det betyder röd färg att vi har någon större avvikelse men ingen planerad lösning. Det kan vara att någon story som vi har tänkt att vi ska göra, det går helt åt skogen. Det funkar liksom inte, vi får inte ut det. Det lyckas helt enkelt inte. Då kan vi rödmarkera den och säga att nej, men den här är inte redo. Att vi behöver göra något för att komma vidare med det här. Vi jobbar med gul färg också, som också innebär att vi har avvikelse. Det kan vara någon slags försening eller en ändring. Men det finns en plan för att lösa det. Och den har vi då inte hunnit göra när det är rött. Men när vi har börjat och när vi har en plan för lösning, då blir det gult. Och grön, det är inga avvikelser. Och i sin enkelhet så är det så att när vi går igenom status på jobb som vi har på gång, så kan man normalt sett bara säga inga avvikelser om allt det som det ska. Och det här är ett tänk som någonstans bygger på ständiga förbättringar. Vi ändrar ju det här hela tiden. De här tavlorna, när vi började så hade vi en tavla. Och nu har vi säkert 4, 5, 6 stycken. Och de där har tillkommit efterhand. Och märker vi att nej, nu funkar inte det här upplägget riktigt. Ja, men då ändrar vi det. Så det blir aldrig färdigt. Utan det måste hela tiden anpassa sig efter verksamheten. Det här är en bok som jag varmt kan rekommendera om man vill ha en crash course i Lean. Den heter Detta är Lean, skriven av Niklas Modig och Per Åhlström. 150-160 sidor ungefär. Ganska lättläst om vad Lean innebär och också vad Lean inte är. För det är ganska bra att få koll på. Den här kan jag varmt rekommendera. Det finns i den här boken så finns det bland annat intervjuer med personer på Toyota som de har gjort. Och det finns en chef där som säger någonting väldigt intressant som jag tror, eller som han anser, som jag tycker är ett briljant citat, för det säger väldigt mycket om vilken verklighet många organisationer, företag och absolut kommunikationsavdelningar lever i och vad man har för utmaningar. Han heter Nishida San, den här chefen, och citeras i den här boken.
Och då säger han så här att dagens organisationer är skapta som en fotbollsplan täckt av hundratals små tält där man spelar match med flera olika bollar samtidigt. Spelarna premieras för att sparka till bollen så många gånger som möjligt och tror att de gör mål bara de sparkar bollen ur sitt eget tält. De spelar på olika tider och vet knappt vad de andra spelarna heter. Ingen ser helheten, ingen hör någon visselpipa. Det var det här som Toyota ville komma åt när de började jobba med Lean. Och med författarnas tillåtelse så ska jag visa den bild ur den här boken. Det såg ut ungefär så här, om man ska illustrera det. Det är många bollar, det är folk utanför plan, det är tält överallt. Det var ungefär här vi var i vår redaktionella kommunikation 2008. Så att man kan verkligen föreställa sig att här var det intranätet och så var det någon som körde sociala medier där och så vidare. Det som vi genom att ställa om sättet att jobba strävar efter, det är naturligtvis det här. Det här är ju någon slags utopisk bild av också. Just lagarbetet, man vet om man ska göra mål, man har en boll att spela med, alla är på plan och sådär. Man uppnår ju aldrig det här helt och hållet. Men vi delar bilden av att det är här vi ska vara. Vi ska inte sitta i tälten själva, utan vi ska jobba tillsammans. Och jag tror att det här är en... Vi har fått rätt mycket frågor sista året framför allt om hur Scania jobbar. Vi har haft en del studiebesök och sådär. Jag tror att det är rätt många... Min känsla är att det är många, många kommunikatörer som kan känna igen sig i den här frustrationen över att det blir fler och fler kanaler. Och att hantera innehållet i de här är faktiskt väldigt svårt och det kräver en systematik. Som sagt, det här är en resa som fortfarande pågår. Vi är inte klara. Men de slutsatser, våra erfarenheter hittills av det vi har gjort, det är att det går mycket snabbare att göra saker idag än vad det gjorde för några år sedan. Det är betydligt mer kostnadseffektivt. Vi har inte, överlag kan jag säga att vi har mer resurser egentligen. Vi använder resurserna mycket bättre. Förut kunde vi sitta och slita verkligen för att få till ett par stycken publiceringar i veckan i sociala medier. Idag så har vi inte det problemet överhuvudtaget. Nu handlar det snarare om att hur ska vi hålla ner antalet publiceringar. För att vi har så mycket mer att välja på. För organisationen är också mer van vid att vi jobbar på det här sättet. Det är också mer överskådligt, både för oss och för andra. För oss naturligtvis av givna skäl, därför att vi har visuell planering, vi jobbar tillsammans med det varje dag. Men vi kan också ta med någon in i vårt pulsrum från organisationen och förklara hur vår kommunikativa process fungerar. Och det där är väldigt effektivt tror jag, för kommunikationsprocess kan ibland vara ganska knivigt att förklara. Så det är en hjälp även där. En annan stor skillnad, kanske den viktigaste, det är att det är mycket roligare. Vi jobbar mycket mer tillsammans och vi presterar ett bättre resultat när vi har lämnat de här tälten. Kan sticka mellan nästa fråga? Jo, det gör hur ni jobbar med språk. För jag menar, ni får ju Brasilien, ni har ju en massa andra språk och chaufförer. Det är inte så bra på engelska alltid i de länderna. Vi jobbar, dels är det ju... Nej, okej. Jag fick frågan hur vi hanterar språk. Vi har ju engelska som corporate språk på Scania. Och sen så jobbar vi också mycket med, genom marknaderna jobbar vi mycket med översättningar av material också till olika språk. Vårt huvudspråk är engelska. Och det där är en av de saker som vi just nu, vi har kommit tillbaka lite till det med mätning och utvärdering, också ser, räcker det? Kommer vi att klara oss med det framöver? Så det här är de slutsatser vi har dragit. Vi har satt några prioriteringar för som vi har följt under de sista 2 åren framför allt och som vi ska fortsätta jobba med på Newsdesken. En viktig del det är att stärka det redaktionella arbetet. Och vad menar jag med det? Jo, dels så har vi har anställt till exempel en seniorskribent, har en ny online-redaktör på ingång som är specialiserad på mätning. Men det handlar också om att ha en redaktionell diskussion om vinklar, om story, om urval. För det är ju det som är så fantastiskt med den redaktionella metoden. Vi kan ju utgå från det som är relevant och intressant. Och hur gör vi det ännu mer relevant, ännu mer intressant?
Jag ska visa er ett exempel på en redaktionell skruvning som vi gjorde förra året. Vi har en tävling på Scania som heter Communication Awards. Det är en intern tävling där framförallt våra marknader kan skicka in bidrag till en tävling om bästa kommunikationsinsats. Och det kan vara en marknadskampanj eller liknande. Förra året så var det Tjeckien som vann den här tävlingen för ett långsiktigt arbete de hade gjort med bränslesnål körning. Det var ett väldigt bra exempel. Och då gjorde vi så här att istället för att göra som vi kanske gjorde för ett år sedan och skriva en artikel på intranätet och säga att de säger att det var roligt att vara vinna. Det gjorde vi för sig också, men vi gjorde inte bara det. Vi tänkte att vi måste ju visa vad de upplever när de får reda på att de vinner. Så vi åkte och överraskade dem. Vi satte upp ett fejkmöte i Bratislava där de råkade befinna sig just då. Och det såg ut så här. To Bratislava. We're going to announce the winner of this year's Scania Communication Awards. And the winner, they don't know anything yet. I'm on top of the world and now I'm living. And the good just gets better, keeps a giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. Come on, let's give them a surprise. Took all my cares, took and kicked them all out the door. Go on and try, come and tell me what you're waiting for. Move and keep them going till your life is over. Hey. Hello. I'm really sorry to interrupt you. We came from Sweden today to announce some good news for you. The winner of Scania's Communication Awards for 2013-2014 is Czech Republic. It's absolutely a great feeling. Of course, we believed because that's why we did it. That's why we applied, and I think it's a good starting point for the future. Do you know? Yeah, it was really a big project for all of us, not only for marketing and but also for our colleagues from pre-sale department and service after-sale department. Yeah, we did it all together. The next step is to continue, where our sales organization is able to make the necessary arguments that the customers, they're familiar with the concept. They see other customers driving evolution vehicles, so we would like to continue. You must be really proud now, right? Yes, but I'm proud for the whole organization because it's a work of many, many people. And I'm really proud of all my colleagues. Det är ett exempel på hur man kan jobba med att hitta en redaktionell vinkel som är något annat. Det är precis det som den redaktionella metoden är helt överlägsen på. Man kan tänka sig ett annat exempel. Det var en idé som inte höll hela vägen. Men det var så att hittegodsavdelningen på Scania skulle flytta, byta adress. Det är en ganska tråkig nyhet, eller hur? Och då resonerade vi om att vi kollade när vi rekade det, så kollade vi vad är det folk glömmer då? För att på så här hittegodsavdelningar så kan man hitta en massa spännande saker. På Arlanda till exempel så glömmer ju folk allt från löständer till bröllopsklänningar och sådär. Riktigt så roliga fynd kunde man inte göra i vår hittegodsavdelning. Så vi drev inte igenom den där vinkeln riktigt. Men det är ett exempel på hur man kan tänka. Vi kanske kan ta den vägen. Och då kan vi samtidigt passa på att berätta att de byter adress. Så det kan vara ett sätt att göra det på. En annan prioritet som vi har, det är online först. Och den skiljer sig egentligen inte så mycket från vad många mediehus idag gör. Det här innebär konkret att vi flyttar resurser från tryckta till digitala medier. Och vi prioriterar att publicera i digitala medier först. En annan aspekt av det här också, det handlar om att skapa engagemang bland följare, exempelvis i sociala medier. Och när vi då för ungefär ett år sedan var det nu, passerade 500 000 följare på Facebook, så tog vi material som
följarna själva hade postat och publicerat i våra kanaler och gjorde ett tack till dem. Och nu ska jag försöka vara redo här. Det är som att det här ljudet, det spelar ingen roll om hur mycket man ställer in det, det blir för högt ändå. Men det här tacket såg ut så här. Jag ska försöka dra ner volymen här så fort jag bara kan nu. The Scania Group now has 500,000 followers. This means the world to us. This is to all you drivers out there and all the challenges that you meet every day. We're impressed with all the stories, pictures and videos from you, from all over the world. Keep up the good work. Send us even more of your everyday challenges. We're dying to know about it. What are you transporting? Show us your everyday driver challenges. Followers, likers, drivers, wherever you are in the world, thank you. Jag visade den här filmen någon gång när jag skulle berätta om Newsdesken och så fick jag frågan så här, ja men är de på riktigt de där namnen och bilderna? Och först förstod jag nästan inte riktigt frågan, för att det var så självklart för mig och för oss att men det är klart att de är på riktigt. Men det kanske inte alls är självklart på alla sätt. Men när man jobbar redaktionellt så är det autentiska, det är helt avgörande. Vi kan inte hitta på att någon postar en bild på Facebook och tackar den personen. Då ljuger vi, tycker jag. Det blir fel. Så det autentiska är helt grundläggande för det vi gör. En annan prioritet som ni har förstått att vi har, det är rörlig bild. Vi har gått ifrån man kan säga, om vi går ett par år tillbaka så hade vi två lägen när det gäller rörlig bild. Antingen så hade vi ganska påkostade corporate-produktioner. Eller så hade vi lite tafatta försök med mobiltelefon som vi i praktiken nästan aldrig kunde använda för att det blev inte bra. Så att det vi har gjort nu, dels har vi styrt upp våra iPhone-kit, så vi har verkligen kit. Vi har stativ, vi har ljussättning, vi har mikrofon, vi har fortbildat folk i att filma med iPhone och sådär. Så att vi får ut mycket bättre kvalitet på det sättet. Sen har vi också en kille som har kompetensutvecklat sig till att bli en väldigt duktig fotograf och klippare. Och som då använder mobilkamerautrustning. Han var en av dem som var med till exempel i Bratislava. Vi har också byggt en videostudio som är precis bredvid oss. Där vi gör ett par stycken ganska enkla format. Med rörlig bild, ett par minuter, något sånt där. Väldigt snabbjobbat, vi kan sparka igång den här studion på en kvart, 20 minuter. Och sen har vi naturligtvis kvar de här stora corporate-produktionerna som till exempel livesända pressträffar och sådär, som kräver väldigt mycket mer naturligtvis. Men vi har försökt att se vilken... Det handlar väl egentligen om olika typer av kvalitet. Och bestämma sig för vad kvalitet är vid varje givet tillfälle. Ibland är kvalitet den perfekta ljussättningen, det perfekt formulerade budskapet. Ibland är det att det går fort och att det finns en snabbhet i det. Till exempel har vi gjort en Almedalsblogg där vi har intervjuat tidigare vd. Och då kan vi sätta upp ett iPhone-kit, köra, ställa ett antal frågor om när vdn landar i Almedalen. Titta i bilen och klippa det, ladda upp det och sen så ligger det ute sen efter 90 minuter kanske, något sånt där. Så det är också en kvalitet, även om det inte är perfekt ljussatt. Och det tror jag är en av de saker som vi har jobbat mest med att få till också. Kvalitetsbegreppet kan vara så olika saker. Och när det gäller rörligt så tror jag man behöver hitta lite olika sätt att göra det på. En annan sak som jag ska säga att här tycker jag vi har legat efter. Och vi försöker att, man kan säga med start efter sommaren förra året, så började vi på allvar gå in i vår mätning och uppföljning och bli mer datadrivna. Så vi har jobbat med ett projekt under hösten, början på det här året, som vi sjösätter nu. Där vi sätter
sätter upp naturligtvis ett antal KPI:er för vad det är vi ska uppnå. Vi har bestämt oss för vad det är vi ska mäta. Alltså i form av räckvidd och engagemang till exempel. Vi har gjort studerat ordentligt vilken är vår publik. Vi vet till exempel att en stor del av publiken är mycket större än vad man kanske kan tro. Runt 30% är kvinnor. Och det var faktiskt, det är traditionellt så att Scania är ett varumärke som attraherar mest män, tror jag, för det är en manlig bransch. Men vi har lärt oss väldigt mycket mer än publiken och ordentligt studerat vad är det för material som de läser och vad läser de inte. Så vi har gjort liksom kartor över det, så kan man se att det här materialet är det ingen som bryr sig om, men det här läses mycket mer. Vad kan vi dra för slutsatser av det? Så det är någonting som vi implementerar på allvar nu och ska göra till en del av vår vardag. Vi började under hösten, men nu är det full gas från och med nu när det gäller det. Och det kommer säkert också, det finns ett stort intresse på Newsdesken för mätning, det har jag märkt. Sen så tar det alltid ett tag innan det sätter sig ordentligt. Men vi har kommit upp i en bra fart där, för det här är, jag ska säga att det är vår enskilt viktigaste fråga överhuvudtaget. Jag tänkte till sist, jag brukar undvika att ge råd, därför att alla har ju sina unika förutsättningar i sina verksamheter. Men jag brukar få frågan ibland så här, men vad är det man ska tänka på? Eller vad behöver man ska försöka jobba med metodiskt med redaktionell kommunikation? Vad är det då man kan ha med sig? Och det här är några förslag och reflektioner från min sida, baserat på våra erfarenheter. Dels det här att organisera tills man är integrerad. Jag tror att om man är väldigt uppdelad i sitt sätt att jobba, så tror jag inte att man kommer inte undan den här organisationsfrågan, tror jag. Det kanske finns sätt att göra det på, men jag vet inte exakt hur det skulle göra. Är man väldigt uppdelad i sitt sätt att jobba, så tror jag man måste göra någonting åt det och hantera det. Och det kan ju vara olika lätt eller olika svårt, men jag tror inte man kan väja för den frågan. Om det är internt där, externt där, ska det vara så? Det kommer vara väldigt svårt att få det där att lira ihop i en organisation om man inte tänker på det i organisatoriska termer. Och det blir aldrig helt klart heller. Vi har ju skruvat också. Vi har inte gjort en organisation. Utan vi har skruvat lite. Någon roll har tillkommit och någon har försvunnit och sådär. Man behöver jobba med det, tror jag. En annan sak är att intressera sig för processer. Och jag vet att processer kan framstå som lite skrämmande eller tråkigt, ska jag säga, för många också. Men jag tror att hur man jobbar, hur man får saker gjort i det här kommunikativa landskapet som Alexander pratade om, det är helt avgörande. Jag tror inte att man som kommunikatör eller kommunikationsavdelning i ett läge när kanalerna blir fler och fler, mängden information blir större och större, så tror jag man måste bli intresserad sig för det här. För annars kommer kanalerna att överfalla en, om de inte redan har gjort det. Så det är en sak som jag verkligen skulle säga. Läs en sån här bok till exempel, eller läs andra processböcker, alltså kompetensutvecklare inom det om ni känner er osäkra. Fråga andra, benchmarka, vad som helst. Men jag tror att det här är viktigt för att inte komma efter. En annan sak som jag tror är viktigt att ha med sig, det är att bygga för daglig verksamhet, inte bara kris. De sista åren så i kommunikationsbranschen så har det varit väldigt mycket krisberedskap. Man pratar mycket om det, och hur ska man hantera framförallt mediala kriser. Det är ganska många organisationer idag som är rätt duktiga på det där. Man har rutiner och checklistor och sådär. Hur ska man göra om det blir en kris? Och jag tror, och det är naturligtvis bra att man vet det. Men för det mesta är det ju inte kris. Så att man kan naturligtvis gärna ägna sig åt det. Men jag tror att så länge det inte sker allt för mycket på bekostnad av hur man riggar sitt vardagliga arbete. För att fortfarande är det ju så att det är en väldigt stor del av en kommunikationsavdelningsjobb. Det är fortfarande att producera saker, relevant material, bra material till ett gäng kanaler. Det är en väldigt stor del av jobbet. Och att inte vara lika systematisk med det som till exempel med sin krishantering blir lite snett. Så det tror jag är en sak att tänka på. Bredda rekryteringen också.
man kan ju fråga sig, vad hittar man, vad är det för typ av kompetens man kan behöva när man ska göra en sån här sak? Och det är naturligtvis, utifrån vårt perspektiv på Scania Newsdesk, så är ju journalistisk bakgrund och redaktionell bakgrund väldigt intressant. Digital bakgrund överlag också. Men frågan är, vad hittar man den här någonstans? Jag har turen att i mitt team ha en medarbetare som är väldigt duktig på visuell planering, som har bakgrund bland annat inom IT-branschen. Tänker man på mätning och använda data på ett effektivt sätt, vad är det då som man kanske ska leta efter den kompetensen på Chalmers eller KTH? För det är rätt mycket man inte lär sig när man pluggar medie- och kommunikationsvetenskap. De här sakerna tror jag att man måste börja bredda. Man tänka, finns även rekrytera från andra länder. För att det finns andra länder som är duktigare på det här än vad vi är på många sätt. Den online-redaktör som jag precis har anställt, det hittade jag faktiskt i England. Det blev så. Och jag tror att det där är, vad finns den där kompetensen? Kan kommunikatörer tillräckligt mycket om data? Dataanalys till exempel. Tveksamt. Och så mät, återigen, innan någon annan gör det åt dig. För jag tror att just det är alltid svårt att mäta kommunikation på olika sätt. Men redaktionell kommunikation i bemärkelsen mäta kanalerna och se vad det är man uppnår. Det skulle jag säga att det är ju lättare än vad det någonsin har varit. Och samtidigt, det är lätt att mäta, men det är svårt att dra rätt analyser. Men det är en sak. Men jag tror att man behöver rigga en del för det här. Med det så tänkte jag tacka för mig. Tack för att ni lyssnade.